Hallå allihopa, det var Stefan här. Ska ni hänga med och byta bromsar på, eller bak i alla fall. Jag ska byta skivor bak här på granntjejens bil. En Mercedes C-klass. En 2320, eller vad heter de? Ska jag gå och titta. C220, så heter de. Så jag sätter upp det här. Det blir lite så här slit och släng, men jag tänkte väl inte att det blir så jätteseriös fyllning här. Jag menar bromsbyten, ni har sett 100 stycken. Men... tänk om det var någon som ville vara med och kika här. Vi ska titta på hennes bromsar här, hur hon ser ut. Anledningen till varför vi byter. Och så är det någon tända en lampa här. De ser ut så här. De har ju tagit väldigt ojämnt. Och det jag kan tänka mig att det har liksom geggat ihop där på. Ja, jag vet inte varför. Det kan bli sådär. Eller också om bromsar för dåligt. Och ibland måste man nypa till ordentligt så att... jag vet faktiskt inte varför. Jag vet ju det här, jag är ingen proffs på det här. Jag bara fixar saker. Jag vet inte hur det kommer till, jag bara fixar. Det kan ju vara bra att veta varför också, men... nej, men vi sätter igång här, byter. Mersa, det är ju ungefär som... om man bytt på en bil, då kan man byta på alla sen. Men jag tänkte, jag har lite smaskiga Newton, vad heter det, vridmoment här på skruvar och grejer. Det är inte som på Volvo faktiskt. Så, men vi sätter igång här, lossa hjulet. Kolla, det är någon som har satt kopparpasta. Inte undra på det, lossna så lätt. Det är ju smaskigt. Kan jag ta den där. Så jag hör vad jag tänker här. Precis som på alla bilar är det en bygel som sitter över här. Det är två skruvar på baksidan till själva oket. Och sen har du okolla ändå två skruvar också. Och sen den här för att lossa. Sen ska jag bara... Det är ganska lätt där. Jag har köpt nya sådana. Så det blir en ny fräsch här sen. De här två locken på baksidan. Nu ska vi se hur hårt de har dragit de här. Glidpinnarna. Jag ska inte dra så hårt egentligen. Jag ska bara... nu ser jag dra åt rätt håll. Nej, fan, jag står och drar åt här. Ja, det gick lätt där. Sen kan man ju ta en skruvmejsel när man ska pressa tillbaka kolven. Se om vi får någon grepp här nästan. Jag är inte riktigt inne än. Nu är helt inne, tror jag. Så. Nu ska den här bara och plocka av så. Och värst tror jag den här satt. Det sliter väldigt konstigt, men sliter snett på något vis. Det har väl kärvat i någon av de här. Oj, ja, nu ser jag varför det har kärvat. Det är så mycket skit här.
Jag lägger upp det här oket här lite. Så fint. Kan ta ur mig glidpinnarna. Jag har faktiskt köpt komplett renoveringssats till bilen. Men jag tänkte, nej. Det går snygga till dem här. De var ganska fint skick. Man ska inte slösa mer än i onödan. Eller vad säger jag? Mer än i nödan. Ja, skitsamma. Jag vet inte om ni ser, men belägget har liksom ställt sig lite sådär. Så det har nypit fast. Därför är det inte ok, jag orkar inte trycka. Så, men det ser ju riktigt grant ut här när man tittar. Titta på det här. Det ligger ju riktigt smaskigt här. Nu sitter det belägget fast. Jag ska se om vi kan bända loss det. Jäklar vad det här satt. Jävla fasen vad det här satt fast. Här uppe också. Ja, det här kilar fast ordentligt. Ja, vad konstigt. Det är mera på den här sidan än på den där sidan. Så det har liksom slitit snett på något vis. Ja. Det är för att här har byggts en vägg av något slag. Nu ser jag. Oj fan. Det här jävla bromsoxhållarna muterar sig. Den tar vi bort och fixar i ordning. Det är ju därför beläggen har inte kunnat röra sig ordentligt. Därför är det ganska viktigt när man tvättar bilen att se till att försöka spola i de här spåren så att man får rent den. För det fastnar ju skit och grejer. Det brukar jag göra när jag tvättar bilen. Då brukar jag medvetet liksom försöka spola rent i de här så gott det går. Kanske inte kommer åt det supermycket, men lite hjälper ju alltid. Ska vi ta de här skruvarna till okollen här. De ser riktigt fina ut. Kör lite med borsten. Bra, en kamera att titta i så att se. Borsta rent lite. Jag tyckte hon sa att det här är originalbromsarna. Bilen är ju 2013 och hon har aldrig bytt dem i bak. Kan jag ha hört fel, men fan hon sa. Men då är det konstigt att det ligger koppar på. Ja, det har den väl någon satt dit när de har bytt hjulen förstås. Skifta vinterhjul. Men då ska vi se om vi får loss den här jäken. Fan vad det var någon vartom. Då. Ja, den satt bra den här. Sådär, den kommer. Ta i lite så. Och här ska vi sitta med gänglås. Om det är rätt och riktigt. Så det var lika mycket tur med den här övre. Viktigt att få på verktygen ordentligt så att man inte riskerar att dra runt. Ja, en liten match. Vi ser om vi kan ta den här för hand. Det går hur bra som helst. Jag ser här gammalt gänglås. Det är rätt och riktigt från fabrik. Ja, har vi hållan. Nu är skivan. Måste snart köpa.
trappa ner. Den börjar bli bra sliten ute i kanterna. Ja, den satt rätt också. Här ska dras 10 njut. Vi ser om de var duktiga och satt. Nej, de brukar inte göra det från fabrik. Sätta kopparpasta och skit på. Jag ser att det har suttit gänglås på den också. Ja, vad tror ni? Får vi bort skivan på en gång? På en 7 år gammal bil. Den ser ut att sitta. Det ger lite knack här, får vi se. Nu kör vi. Oj, den ramlade åken igen. Kommer jag faktiskt. Kom igen. Fy fan, vad bromsdamm. Åh. Åh, fick alldeles salt smak i mun. Sliter bra på insidan. Utsidan har jag inte tagit någon vidare. Och där då? Jag hade planer på att jag skulle motionera upp. Motionera upp den här klykan här som spänner isär handbromsbackarna som sitter. Ska jag gå in och trycker på handbromsen. Var någon som gled isär där, eller? Ja, det gjorde du va? Jag släpper på handbromsarna. Åkte det ihop. Jag tror kanske det räcker med att jag... Ja, jag ser nu. Varför hennes bromsar gnisslar? Jag tappar ena fjädern som ska styra här. Den är borta. Den saknas här under till på förlägget. Eller bromsbacken. Tur att jag köpte med. Nej, det gjorde jag inte. Och därför jag hade sånt problem att få av skivan. För den här kila fast. Men, hur ska vi lösa det här? Jag får beställa såna. Så får jag ta in bilen och... montera på de där fjädrarna i efterhand. Alltså. Men nu är frågan, hur kan den där fjädern hoppa loss? Eller ligger den här inne någonstans? Den kan ju liksom inte bara försvunnit. Eller har den glömt att montera den från fabrik? Det vore ju jäkligt tråkigt. Eller vad man ska säga. Ska jag blåsa rent? Jag ska ställa upp dörrarna och blåsa rent lite. Och göra rent. Thank you.
Jag hade faktiskt munskydd nu. Av högsta grad. Här ska vi se, jag hittar lite konstig, jävla konstig färg. Jag tror inte att det är någonting jag har. Jag ska rinna ner på beläggen dock. Så. Ska vi dänga på en ny skiva? Brembo. Jag tänkte jag köper det som jag alltid brukar köpa. Konstigt med de här skivorna att de inte sprayade sånt där snusk. Eller snusk så att säga. Där vad heter det? Den rostskyddsmedel. Ska inte viva sämre så vi lägger på lite Loctite på skruvarna. Jag följde faktiskt med nya skruvar i med beläggen, men de passar inte, de var för små. De ska dras 10 newton. Till den här okollarna tänkte jag köra lite med drämmen här. Filar upp den här så det blir fint. Så vi får igång den. Där, nu är all rost borta. Eller all och all. Det som har liksom muterat sig i metallen. Det som är problemet att när rosten biter sig fast här så rosten expanderar ju metallen liksom genom att den bygger upp som chok eller flak eller vad man säger. Och då fastnar beläggen. Så byggs det på ännu mer skit då. Så det är bra att olja in det här. För då förhindrar det ju rosten liksom. Kanske det går några hår extra. Innan det rostar fast. Helt. Olja har en jäkligt bra tendens att stänga bort. Ja, rost. Sådär, men då tycker jag det här ser bra ut. Så kan man ju kanske snygga till det lite. Så här. Bjuda på lite extra här. När det är grannen och allt. Ja, nu ser man till och med att det är ATE, bromsokshållare. På Volvo står det ju alltid, då står det ju måtten på skivorna brukar stå här på okollaren. Vad det ska vara för, om de ska vara 316 eller 300 eller. Här står det något nummer, jag ser inte vad det står. Det står, tycker det står 06 gånger 10 eller något, jag vet. 00 gånger 10. Jag har ingen aning. Nu är den här schysst. Nu tar vi sätter tillbaka den. Då
Då har vi okskruven. Där får lite gänglås. Och sen så ska vi sätta fast den här. Släpper man den. Nu väger den ett stort tjocka huvud. Sen den andra skruven. De här ska ju dras 115 newton. Det är bara att gänga upp newton-nyckeln här. Eller vad säger jag? Momentnyckeln. Många som inte vet hur man ställer in en sån här momentnyckel. Jag vet inte om jag kan visa er. Men... Där, nu står han ju på 100. Man får gå på sträcken, böjer sig ner. Man blir lite lurad, men... Ja, jag vet inte om ni ser, men nu står han på 100, så ska vi till 15, så ska jag dra upp han till 5. Där, nu är han inställd på 115. Så, nu är det lite special där. Jag måste nästan ner med kameran så ni får se. Där, nu ska jag dra den här skruven. Men jag kommer inte åt den, för det här krängsenastaget är i vägen. Det finns någonting som heter kråkfötter. Det ser ut så här. Jag vet inte om de är godkända om momentramen, men jag har ingen val. Då kan man liksom sätta på den sådär. Så får jag på momentnyckeln. Nu ska vi se. Slå sönder på den. Så. Smidiga grejer. Nu har vi det där fettet vi snackade om. Nu har man ju vanlig brake lube. Bromsoksfett. Kan man ta sig och pensla lite. Vackert. Jäkligt noga att man inte kommer åt skivan. Där. Det här fettet kommer ju liksom... Jag tror inte att det har för att beläggen ska glida bättre. Utan det ska förhindra rosten snarare. Bromsa rosten. För beläggen behöver liksom inte glida. De rör sig knappt när man bromsar. De nyper bara till liksom. Bromsbelägg ligger ju mer eller mindre på nästan hela tiden. Med väldigt, väldigt lätt tryck. Så jag tror inte att bromsdammet bildas inte på grund av att man bromsar. Utan det bildas ju rent av att hjulet snurrar. Rätta mig om jag är fel, om det är någon som är bromsingenjör. Jag vet inte, det bara känns som att det är så. Ta lite på framsidan. Också. Har vi ett belägg här? Vet jag inte varför det sitter 3M-tejp här. Nu får vi sitta. Det är inte så att ett bromsbelägg åker så här fram och tillbaka när man sitter och bromsar. Utan det ligger ju mer eller mindre mot skivan så hela tiden. Någon överdriven fettbildning behöver man inte göra. Nu ska vi se, den här kolven åkte inte in helt, tycker jag inte det ser ut så. Så nu orkar jag trycka tillbaka. Fan. Så. Den tillbaka. Jag ser inga skador på den här damasken. Jag beställde som sagt komplett renoveringssats för hennes ok också. Men... Jag tycker det ser fräscht ut. Ingen fara med det. Ja, bara stoppa i det här. Ja. Oj. Träver. Ja, nu var det jävligt konstigt. Jag tror jag satt på kameran, men jag har faktiskt bytt ut de här två. Gummituttarna som sitter.
Det visar sig att det har blivit så mycket korrosion i här. Så att det hade blivit som fullt med vitt mjöl som gjorde att glidpinnarna gick jättetrögt. Så jag fick ju öppna ett paket med så här grejer. Och med här då fick jag med nya glidpinnar. Så jag kommer använda det. Det sitter redan färdigt gänglås på dem. Men det var ju en miss att jag inte fick med det på video. Men jag tror i alla fall att det var det som var orsaken till att den har slitit snett. Eller att den är bara nypig på en sida. För de här pinnarna har blivit fastlåsta av all korrosion, eller vad säger man. Det har liksom vidgat sig i gummit här, så då har det nypt på pinnen så han har inte kunnat glida fritt. Men det är skitsamma. Vi kör härifrån istället. Slaska på lite silikonfett här bara. Nu ska vi se om vi får så. Och så ska jag ha den under. Ja, det är typiskt. Det ska alltid vara något som strular vid någon inspelning så att man missar att sätta på kameran. Jag gör ju alltid ett moment, sen stänger jag av kameran liksom. Och sen startar jag kameran igen vid nästa moment. Den här gången hade jag tydligen glömt det. Skitsamma. Jag brukar säga det på engelska. Då brukar de säga shit happens. Det kan man säga att det stämmer rätt bra på det här just nu. Torx 40. Som sagt, nu satt vi färdigt gänglås på den här. Så det är bara grejer. Glidpinnarna här, de ska ju inte dras hårt, de ska bara dras 25 newton. Så jävla fina. Så. Och sist men inte minst, en ny bygel. Så, då var ett bromsbyte klart. Kan man säga. Ta och bjuder med lite bromsrengöring. Jag vet inte om jag har mina flottiga fingrar. Ja, nu bara slaskar vi på hjulet. Glömde faktiskt en sak till. Glömde de nya hattarna. Så. Hänger vi på ett hjul här då. Ja, nu ska vi momentus dragus de här bultarna. Gör mig nu att hissa ner bilen. Sådär, då är det klart. Sådär, nu har jag kört ut bilen. Ja, det var min lilla... Ja, det var en ganska lång instruktionsvideo, men vi ser det som en liten pratvlogg. Gör en tumme upp om ni gillar och prenumerera om ni inte redan gör det, så missar ni inte nästa video. Ha det bra nu, hej då!